David Lundqvist, bränn inte bullen. Ni har haft stora förhoppningar nu ett antal år. Och i fjol så blev det ett tidigt uttåg. Hur revanschsugna är ni i år? Väldigt revanschsugna. Kort och gott. Det var en tung sorti förra året, helt klart. Ni har fått två stycken ganska gynnsamma lottningar här två år i rad. Kan ni verkligen förvänta er en till i år? Nej, jag hoppas att vi inte får det, för vi har inte tagit vara på dem. Så jag hoppas hellre vi får något tufft lag ganska tidigt och visa vad vi kan istället. Bränn inte bullen har ju varit i semifinal ett par gånger och har ju visat i sommarkupper och sådär att ni kan slå egentligen alla lag. Vad är det som krävs för att ni ska gå hela vägen och få spela final och till och med vinna? Ja, det där är ju alltid svårt, men alltså, ja, det krävs ju att de flesta spelar på sitt max när det verkligen gäller. Alltså att spela bra i de rätta matcherna. För det blir ju oftast bara kanske, ja, för att gå till final såklart, 2, 3, 4 tunga matcher som man måste spela riktigt bra i. Så att det krävs att vi steppar upp när det gäller, helt enkelt. Är det samma lag som vanligt? Ni, trots att ni hela sprida runt landet, brukar ni vara det? Ja, vi har fått två stycken tapp. Johan Svedelius, eller han spelade i och för sig inte i fjol heller, han kan inte spela i år. Och Stina Nilsson har ett barn på gång, så att hon kommer inte heller kunna spela. Så att... Men ni har ju 15 tjejer. Ja, vi har 3 tjejer ändå. I och för sig en med brutet finger just nu, men det håller på att läka, så att det är under kontroll. Ja, hon träffade alla slagen senast, så att det ser ut att vara okej. Det funkar. Vad är förväntningarna i år egentligen? Ni vet ju inte hur lottningen ser ut, men vad säger ni till varandra att målsättningen är? Alltså, vi siktar på att vinna. Det är det enda vi kan sätta upp som förväntning. Sen vet vi ju att vi är lite ojämnare än de som är favoriter. Det är vi, men vi vet ju att vi kan slå dem. Så att, ja, vi måste ju sikta på att vinna, annars är ingen det att vara med. Liksom. Och för de som inte känner till Bränn inte bullen, vad utmärker er på sidan och på planen? Ja, det är ju också en spännande fråga. Vi har ju en rätt skön klack. Den är inte så stor, men den är högljudd i alla fall. Sen är vi som, alltså, vi är ganska samma lag varje år. Vi är väl mer så här ett kompisgäng än kanske många av de andra lagen vi tampas med. Så att det är väl lite det kanske. Sista frågan. Vem vinner Brännbosyran 2014? Jag tror BK Real kommer att vinna.